När Enrico Fermi 1942 lyckades kontrollera kärnreaktioner, då öppnade det här upp en enorm potential för utvinning av energi. Och det här var något som också var vitalt för Sverige att hänga med på. Vi hade en tung basindustri som behövde mycket energi för att kunna trygga jobben. Bomberna i slutet av andra världskriget, de ställde också nya krav på Sverige. Skulle det vara så att Sverige skulle vara neutralt i en värld med fiender som hade överlägsna vapen? I det här syftet så öppnades 1954 Sveriges första kärnreaktor upp här på KTHs campus i utkanten av Östermalm. Och här bakom mig, 25 meter ner i marken, så fanns den reaktorn. Och idag ska vi få kika ner. Ja, det var så här 25 meter ner i berget som man byggde Sveriges första kärnreaktor. Många skulle säkert reagera på att man la en reaktor mitt inne i stan, men man visste inte lika mycket då. Det här var en tungvattenreaktor och syftet var att forska på radioaktivitet. Så kontrollrummet är här inne. Det viktiga var, hur skulle Sverige få tag på den här nya tekniken? 1947, 2 år efter kriget, så skapades AB Atomenergi just i den syftet, att ta Sverige in i atomåldern. Och här på KTH, vetenskapsstaden, så fanns ju också de ingenjörer och de forskare som skulle ta oss dit. Det tog 4 år att bygga den här reaktorn. 1950 så började man att spränga sig ner 25 meter ner i berget. Och sen ytterligare 2 år att bygga själva reaktorn. Reaktorn var ungefär 5 meter hög. Den var åttkantig med små luckor på sidorna där forskarna kunde sticka in olika prover och så vidare. Jag sitter i kontrollrummet nu också för övrigt. Reaktorn, den var en tungvattenreaktor. Valet av reaktor, det berodde på att det fanns inte riktigt tillgång till anrikat uran på den här tiden. Sverige hade heller ingen tillgång till anrikat uran, men vi hade goda fyndigheter av uran i Sverige. Ungefär 1/5 av alla urantillgångar i Europa. Och tungvattenreaktorer kan köras på naturligt uran. Det är ju här någonstans också nu i valet av tungvattenreaktor som den här historien faktiskt börjar bli intressant. Det var ju så, andra världskriget var slut, det fanns en positiv känsla i hela Europa, hela världen. När kriget äntligen var slut och ny teknik, atomtekniken, skulle hjälpa vår industri med billig energi och kunna skapa jobb. Svensk neutralitetspolitik hade klarat oss igenom 2 världskrig relativt oskattad. Det var en mycket positiv, mycket populär politik. Men det är också så att neutralitetspolitiken bygger på att vi också är självförsörjande i princip alla råvaror som stål och papper. Vi ska bygga bilar, vi ska bygga sjukvårdsmaskiner, vi ska producera vår egen jäst, vår egen livsmedel och så vidare. Men också vapen. Vi är en av de få länderna som fortfarande idag producerar egna ubåtar och egna jaktflygplan till exempel. Och det är också neutralitetspolitiken som skulle tvinga oss in i att skaffa ett program för framtagande av svenska kärnvapen.
På 50-talet då var säkert rädslan för nya krig mycket större än rädslan för radioaktivitet. Politiker och försvar var ganska överens om att ska Sverige vara ett neutralt land, då kommer vi också behöva ett kärnvapenprogram. Och det är ju nu som pusselbitarna kanske faller på plats när vi väljer en tungvattenreaktor. För en av de positiva, om man får säga så, sakerna med tungvattenreaktorer som drivs på naturligt uran, det är det att biprodukten kan bestrålas med neutroner och ta fram plutonium för kärnvapen. För reaktorn här R1, den var aldrig inkopplad för att producera energi. Det fanns ingen turbin som producerade el. All energi kyldes bort. 1970 var produktionen av energi uppe i ungefär 1 megawatt. Och det är mindre än vad ett vindkraftverk idag producerar. Men vid KTH fanns ingenjörerna som skulle forska på kärnklyvning. De gav Sverige tillgång till kunskap vi behövde, både för industri och i militära syften. R1 här på Östermalm var aldrig tänkt att producera något vapenplutonium. Det skulle ske i Ågesta och i Marviken. Men R1 har sin viktiga plats i historien. Det var här som historien började. Det var här som vetenskapsmännen forskade som skulle ge Sverige tillgång till den här nya tekniken. Och här skedde också den forskningen. Man forskade på joniserande strålning, på partikelfysik, och man producerade också radioaktiva preparat för användning inom sjukvård för bestrålning av cancerpatienter till exempel. På 60-talet så tillkom 2 stycken nya forskningsreaktorer i Studsvik. Placeringen mitt inne i stan blev också mer och mer ifrågasatt, och det var också en dyr reaktor. 1970 då stängdes den av för gott, och 1982 då hade man också demonterat reaktorn, den första reaktorn i Sverige som stängdes ner. Men det är fortfarande idag en riktigt cool plats att besöka.